fortsätter med att sjunga ett par sånger igen för er. Det är allra först här en sång som heter Tänk att få vakna. Det är en gelisk melodi, texten är av Eleanor Fadio. Den andra är en sång, Feste i staden, dansmelodi från 1500-talet. Text av Ulla Hornborg. Thank you.
värderade festpublik. När dåvarande föreståndaren Sven Öhman hösten 1964 lämnade in sin årsplan för Näs skola, så anmälde han att här på skolan fanns 46 elever. När Agneta Fällman lämnade in sin årsplan hösten 1974, så fanns här på skolan 48 elever och 2 lärare. Och när Agneta Fällman lämnade in sin årsplan hösten 84, så fanns här i skolan 73 elever. Och när jag nu har granskat den arbetsplan som har lämnats in i höst, så har föreståndaren och direktionen lämnat in meddelande om att här vid skolan finns 127 elever. Den här utvecklingen bör presenteras som bakgrund till det byggnadsprojekt som vi är med om att inviga här idag. Och ännu några fakta från det förgångna. Då skolan byggdes 1898, så förde föräldrarna ved till skolan för uppeldningen. Eleverna turades om att elda i kakelugnarna och flickorna städa i klassrummen. Först 1935 så började man anlita städare i Näs skola, och ända fram till 1928 så studerar man här i den här skolan till oljelampan sken. 1928 drogs elektricitet till skolan och det blev elektrisk belysning här. 1950 så drogs det vatten in i skolan och telefon installerades 1957. Och omkring år 1960 så upphörde man med vedeldning och installerade oljekaminer här i klassrummen i gamla delen. Det här kan ses som kontrast till dagens situation, där vi har 6 stora klassrum plus 1 grupprum. Vi har en handarbetssal, en musiksal, en slöjdsal, en matsal, en överstor gymnastiksal, ett lärarrum, ett skolbibliotek, skolhälsovårdsutrymmen och allt det här med tillhörande sociala och förrådsutrymmen. Här finns 4 utrymmen där man kan duscha, 3 telefoner plus 2 interna anslutningar som kan användas. Här finns träbearbetningsmaskiner, en hyvel, en svarv och en bandsåg, 3 fina pianon och ett antal orglar som jag inte ens har kunnat räkna. Här finns dator, här finns elektriska symaskiner och ett 100-tal smärre material för undervisningsändamål. För 30 år sedan bestod personalen av 4 personer. Idag består personalen av 9 heltidsanställda personer plus 4 i deltidstjänst. Sammanlagt 13 personer är anställda här vid den här skolan. Det byggnadsprojekt som vi inviger idag, så finns de här fakta som ni kanske är intresserade av presenterade på ett sånt här papper som ni har fått på era stolar. Och därför kommer jag inte att så mycket detalj gå in på det, utan bara ge några personliga kommentarer till det. Resten får ni läsa er till. När det här tillbyggnadsprojektet planerades, så fick vi mycket välvilligt bistånd från länsstyrelsens skolavdelning, som när vi funderade på hur vi ska lösa det här skolproblemet eller utrymmesproblemet här vid skolan, så kom man emot oss och gav oss ett förslag som sen de förtroendevalda i Larsmo nappade på. Tidigare så var det ju vanligt att skolbyggnadsprojekten köade och såg som en helhet.
Men vid den tiden på 1986 så hade man på länsstyrelsen kommit på en idé att dela upp ett stort projekt i flera mindre projekt. Och på det sättet via länsstyrelsens projektlista få förverkligat också större projekt. Och det var det råd som man gav oss på länsstyrelsen att bygga till Näskola i två etapper. Med två så kallade länsprojekt. Vi satte igång med planeringen och drog upp skissritningar för hela projektet. Våra arkitekter Maria och Kari Kyhkönen, som är med oss här idag, de såg redan då hur det skulle se ut när det var färdigt, och vi fick det presenterat också i skissform. Den första delen som då togs i bruk 1988 omfattar ju den här mellandelen som bildar en del av korridoren här. Så har ju använts nu då i några år och fungerat mycket bra. Men naturligtvis har vi ju sett att det här bygget har varit stympat och att det har varit ett ofullbordat verk. Men nu idag när vi inviger helheten så har vi sett att verket är fullbordat och att helheten är lyckad. Vi kan väl säga det att vi inte har egentligen bekostat oss med någon stor lyx. Men ändå är resultatet stilfullt och praktiskt, och lärarna känner sig nöjda och väl hemmastadda med de här utrymmena. De planerare och entreprenörer som har varit engagerade i det här projektet finns också presenterade här på det här pappret. Och jag vill här nu och byggnadskommitténs vägnar också säga det så här offentligt, att vi har upplevt det här samarbetet med er alla mycket positivt, och arbetet har löpt smidigt. Vi har inte haft några konflikter. Vi har kunnat ha delade åsikter ibland, men vi har med gott samarbete kunnat lösa allt på bästa sätt. Och byggnadsprojektet har fortgått i stort sett enligt planerna, till en kostnad som vi ungefär också hade uppskattat. Och personligen och från byggnadskommitténs vägnar så vill jag uttrycka vårt tack till våra planerare och entreprenörer som också finns med här idag, för ett gott arbete och för ett gott samarbete. Och jag tycker att vi skulle kunna för ovanlighetens skull kanske be dem att de reser sig, så ska jag presentera dem, så får ni se vem som står bakom det här verket. Maria och Kari, som har planerat helheten i denna skola. Ja, där har vi också doktor från byrån i Vasa som har varit med och i planeringen. Från byggnadskonstruktörssidan så har vi ingen representant här idag. VVS-planeringen inte heller, Olof Löv, och inte elplaneringen, H.G. Granqvist, KB. Men som huvudentreprenör så har vi då haft byggnadsfirma Tarvos och Nynäs. Och där har vi då haft en av bygdens söner som har byggt det här arbetet. Värme och sanitet, det har utförts av firma Alf Slussnäs. Och ventilationen av firma Leif Wikström. Och elektriciteten av Sähkö Kaunisto. De är inte heller representerade här idag. Och som övervakare så har byggtjänst Henry Hassel, konsult AB, fungerat. Honom har jag inte heller sett här idag. I byggnadskommittén för det här projektet så har då kommunstyrelsen valt Bjarne Häggman som sekreterare. Ja, varsågod, stig upp.
Solveig Wikström, som är hemifrån distriktet. Och att hon blev vald så beror säkert också till stor del på att hon var kvinna. Vi har haft en bra kvinna i kommittén. Henrik Snellman från direktionens och skolans sida. Sauli Tupeli från distriktet och fullmäktige. Och Rure Köman, vår mångårige förtroendevalda ordförande i skolan. Det som är kvar att bygga färdigt på den här skolan, det är egentligen bara att måla taket, och det gör vi i sommar. Och likaså ska den gamla delen målas, alltså gamla skolan målas. Vi hade tänkt att vi skulle få det förverkligat i sommar också, senaste sommar. Men trots att vi begärde in offerter så var det ingen som gav anbud på målningen av gamla skolan i dessa arbetslöshetens tider. Det som ur skolans synvinkel är speciellt positivt med den här tillbyggnaden, det är ju att nu har skolan fått utrymmen för de här konst- och färdighetsämnena som skolan har saknat tidigare. Och som ur undervisningssynpunkt är mycket centrala, och där vi ofta hör att skolan blir alltför teoretisk, nu kan vi också balansera upp det med att erbjuder eleverna och lärarna utrymmen för de här praktiska konst- och färdighetsämnena. Det som ju också kanske är det där är nytt i den här skolan, det är ju att vi har en ganska avancerad men enkel automatik som regleras ifrån lärarrummet. Nästan allting går på klocka. Och den där automatiken har vi väl inte riktigt kommit underfund med ännu, men så småningom så ska det också börja fungera till full belåtenhet för alla. Här i den här fina salen så har vi värme i golvet, så att både barn och äldre som gymnastiserar här ska känna det behagligt när man idkar sin motionssport här i den här salen. Vi har köpt, i projektet har vi köpt till skolan för undervisningsändamål inventarier för cirka 300 000. Och bland pärlorna i de inventarierna så tycker jag att den här fina talarstolen är, som en av bygdens egna pojkar har snickat. Han har varit elev i skolan, sen utbildat sig till snickare vid hemslöjdsskolan i Terjärv, och har tillverkat den här i sin lilla verkstad på Finnesbacken här i Larsmo. Johan Finnes heter han. Sen kommer också skolan så småningom att få lite konstnärlig utsmyckning, och kulturnämnden har redan beställt ett konsthantverk som kommer att pryda aulan här så småningom. Vi hoppas att det ska finnas på sin plats när skolan har julfest. Nu vill vi, bara då vi överlämnar det här bygget och tillbyggnaden åt direktionen och lärarna, önska er framgång och trivsel. Det viktigaste är ju ändå inte, trots att vi som har stått i spetsen för det byggnadsprojektet tycker att ramarna är viktiga, så är ju ändå innehållet det viktigaste. Och vi har försökt skapa en så god ram som möjligt, och nu får ni förtroendet att fylla det med ett innehåll som motsvarar förväntningarna och kraven idag. Och jag tror att ni med samarbete och gemensamma krafter ska kunna fullfölja det här. Nu följer en programpunkt som heter Ordet fritt. Och det är inte speciellt många som har anmält sig till Ordet fritt. Men jag lämnar först ordet åt fullmäktiges ordförande, Charles Lindholm.
värderade festdeltagare. Idag har vi i Larsmo kommun passerat en viktig milstolpe i vårt långa skolbyggnadsprogram. Näs lågstadieskola har som den fjärde och den sista lågstadieskolan sanerats och förstorats. Slutresultatet kan vi nu alla se. Jag tycker det är ganska gott. En skola idag används också på kvällarna av kommunens hela befolkning för olika aktiviteter. Den bör därför vara mångsidigt planerad och med väl tilltagna utrymmen. Den här skolan är i mycket annorlunda än vårt senaste stora projekt, Bosund lågstadieskola. Den byggdes helt nytt från början. Då var det, vill jag tro, betydligt lättare att få en ändamålsenlig helhetslösning. Näskola har vi byggt till i flera repriser. Vi har kvar den gamla skolan som en del av helheten. Jag tycker att arkitekterna har lyckats väldigt bra med den svåra uppgiften att förena gammalt och nytt. Beslutet att bygga till Näskola var inte alldeles lätt att ta. Det fanns många som då önskade att vi skulle bygga helt nytt, lika som vi gjorde i Bosund. Vi hade ett väldigt tryck på oss att snabbt lösa det växande utrymmesbehovet i Näs. Skulle vi ha valt att bygga nytt, skulle vi förmodligen fortfarande stå i kön för statliga skolbyggnadspengar. Då skulle vi idag ha ett provisorium för Näs skola som säkert skulle vara mycket svårt och dåligt för att kunna ge en bra undervisning. Nu har vi fyra fina, nästan jämstora och fina lågstadieskolor i kommunen. Och jag, fastän det är ett festtillfälle, dristar mig att kasta fram två nya tankar som rör vår skolverksamhet. Vi har byggt skolor nu under ett antal år, så jag kan inte ens minnas när vi börjar riktigt. Men nu har vi som sagt fyra skolor som är välfungerande. Och det skulle vara väldigt skönt om vi skulle få glömma den här biten för en liten stund. Så därför föreslår jag så här att om det blir tillfälligt utrymmesproblem i någon av skolorna, borde vi kunna jämna ut elevantalet mellan skolorna. Det är mindre än 10 kilometer mellan varje skola som vi har i kommunen. Det är klart att det uppstår ett transportproblem, men om man vill så kan nog den här saken skötas. Den andra tanken som jag vill framföra är det att tänk om lärarna kunde byta skola för någon vecka. Och tänk om också eleverna kunde tänkas byta skola för någon vecka mellan dessa fyra distrikt. Jag tror att det skulle göra gott för alla att bekanta sig med en annan skolas miljö och metoder och undervisning. Jag vill tacka arkitektparet Kyyhkönen för deras insats, byggnadskommittén, alla entreprenörer och övervakare för det goda arbetet ni utfört. Speciellt vill jag tacka överinspektör Samuel Lindgren och hans tjänstemän i statliga sektorn som har haft mycket god förståelse för våra byggnadsplaner i etapper. Utan er insats skulle vi knappast ha fått detta projekt slutfört så här snabbt. Summan av allt detta arbete är en nätt och prydlig skola i Näs som vi idag får inviga. Vi har ett stort skolbygge ännu framför oss ändå i Larsmo. Vi vill bygga ett eget högstadium. Planeringen har pågått en tid och vi har reserverat tomt för ändamålet. Men viktigast av allt, vi har ett lämpligt elevunderlag för mycket väl fungerande högstadium för det tidsperspektiv som vi kan överblicka. Och dessutom kan vi påstå att det är mycket gott att bo i Larsmo, vilket gör att vi förväntar oss en inflyttning. Vi blir sannolikt icke färre.
Rent ekonomiskt också. Kan det bli billigare för oss att ha ett eget högstadium än det skolarbete vi har i Damestad i Jakobstad? Pedagogiskt så är vi helt säkra på att vi skulle ha ett välfungerande högstadium. Storleken träffar. Jag hoppas att länsskolavdelningen också i fortsättningen ser välvilligt till våra planer i det här avseendet. Till sist vill jag gratulera er elever, föräldrar, lärare och övrig personal till den nya skolan. Jag önskar er arbetsglädje och trivsel samt till er elever också mycket kunskaper. Det är främst för er och er framtid vi har byggt den här skolan. Ja, det var ingen fler som hade vågat anmäla sig på listan över talare till ordet fritt. Så därför ska vi nu njuta av lite fin pianomusik av en av skolans före detta elever, Jana Liljekvist, som har gått sin lågstadietid här och nu är det där högstadieelev i Jakobstad. Varsågod. Och efter det så följer andakt av Max-Ola Lassila som är kaplan i Larsmo församling. Och efter hans andakt så sjunger vi gemensamt en psalm som finns angiven här i vårt program. Thank you.
värderade festpublik. Jag ville i vår andakt idag utgå från en text som jag tror att är mycket känd för oss allesammans, som jag tycker att också kunde passa in i det sammanhang där vi nu står. Det är en text från Matteus 25 kapitel, från den 14 versen någon framåt. Jesus sa det till sina lärjungar: det ska bli liksom när en man som ville fara utrikes kallade till sig sina tjänare och överlämnade åt dem sina ägodelar. Åt en gav han 5 pund, åt en annan 2, åt en tredje 1 pund, åt var och en efter hans förmåga, och for så utrikes. Jag ska inte läsa längre i texten, men vi känner alla till den här berättelsen om de anförtrodda punden, eller talenterna som den nya översättningen säger. Det handlar om förtroende, det handlar om förvaltarskap. Och jag tror att när vi är samlade här den här dagen till invigning, så är det med stor tacksamhet som vi gör det. Vi kan väl säga att det är pund som har förvaltats väl som gör att vi har detta hus färdigt nu. Lite av det har vi också hört, att det inte har varit så enkelt att få pengar. Det är pund som inte har grävts ner i jorden, utan som har använts på ett fint och lyckligt sätt. Satsat så att det har gett utdelning. Det är en satsning som ger nya möjligheter för er som bor här, och er som ska gå i skola här. Jag tror också att när man tänker på den uppgift som skolan har, så tangeras också det något i den här texten. Nämligen ordet talent som står här. Så därifrån har vi lånordet talang, alltså anlag och färdigheter. Är inte en av skolans viktiga uppgifter det att kunna frigöra våra möjligheter, våra resurser, våra anlag, de personliga gåvor som vi har, att skolan liksom kan locka fram detta så att vi tar det i var, att vi alla i vår olikhet får hjälp att utveckla det som har anförtrotts oss. Allt detta är ju som ett kapital som Gud har gett oss. Är det inte så att vi många gånger har lätt för att gräva ner våra pund? Gräva ner det som vi har fått och kanske tänka att det är inte så viktigt. Det är inte så noga om det blir använt, det jag har fått. Kanske vi också tycker att det är så lite. Det är så lite jag kan ändå bidra med, att det gör inte så mycket hur det blir med det. Jag tror att skolan här och ni lärare har en väldigt viktig uppgift att kunna frigöra eleverna till att se vilka möjligheter de har. Och att detta är Guds goda gåvor till oss som han har gett. Och det är det sista jag ville också beröra i detta, att allt detta med anlag och färdigheter och våra möjligheter, det är ju Guds gåvor som vi har fått av honom. Och det är därför som vi också ska bruka dem, ta dem till vara. För det är att visa tacksamhet mot Gud. Att gräva ner de gåvor som man har fått är inte särskilt bra med tanke på den som man har fått dem av. Istället vill Gud att vi ska bruka dem i tacksamhet mot honom
och till hans ära. Och samtidigt så att det blir våra medmänniskor till välsignelse och till deras bästa. Jag tror att om vi ser att våra gåvor och möjligheter, våra talenter, våra pund är Guds gåvor, då tror jag att det kan bli rätt. Att det inte blir till självhävdelse. Att det inte blir till det att vi försöker föra fram oss själva enbart, utan att vi ser att på samma sätt som allt annat är Guds nåd och gåvor, när det gäller vår frälsning, förlåtelsen, så är alla våra möjligheter också hans gåvor, som han vill att vi ska ta vara på lika mycket som allt det övriga. Så det jag ville önska er och oss alla idag är detta, att resurserna, våra möjligheter, våra talenter skulle få frigöras genom skolans arbete. Och samtidigt att vi ännu bättre skulle se att det är Guds gåvor. Att det är honom vi idag ska visa vår tacksamhet emot. Och som vi också i tacksamhet ska bruka våra gåvor inför. Låt oss förenas i bön. Herre Jesus Kristus, vi är tacksamma över att vi får fira den här festen, den här invigningsfesten idag. Och vi tackar Herre för att vi också får ta emot detta bygge som en gåva av dig. En gåva som du också önskar att ska få bli till hjälp att frigöra våra gåvor. Herre, vi ber för denna skola. Herre, att det skulle få bli en plats där dina gåvor till oss får frigöras. Till tacksamhet inför dig och till att brukas till din ära och till våra medmänniskors bästa. Amen.
person som har haft en nyckelroll i planeringen och förverkligandet av den här skolan. Det är skolföreståndare Agneta Fällman som har gett oss i byggnadskommittén tillsammans med kollegiet tips och önskemål om hur man önskar att vi ska planera och förverkliga den här skolan. Och vi har nu bett henne att hon ger oss ett anslutningsanförande. Jag vill nog alldeles så här kort och enkelt tacka er alla som har kommit till vår invigningsfest. Jag tror att det är väldigt många här som tänker på de här festerna som vi har haft tidigare. Så det har varit väldigt, väldigt trångt. Det är många som kommer ihåg Solstrandstiden, till exempel julfesterna. Och visst har det haft sin charm då det har varit varmt och man har haft kanske lite svårt att andas. Men nog känns det ändå skönt att idag ha en egen fin festsal och gymnastiksal. De här två senaste jularna har vi ju farit över norrut i Bosund. Och det har förstås gått bra. Men nu har vi längtat efter att ha det här egna taket. Och nu har vi det äntligen, kan vi väl säga. Och jag vill från skolans sida, från lärarnas sida, rikta ett stort och varmt tack till er alla som har gjort det här möjligt. Vi är väldigt glada, vi är väldigt tacksamma och jag hoppas att vi ska ha möjlighet att tillsammans fira många trevliga fester tillsammans. Ännu en gång ett stort tack till er alla. Och så vill jag också tacka för alla uppvaktningar som både olika föreningar men också enskilda personer har uppvaktat med. Det har värmt mitt hjärta att så många har kommit ihåg oss. Tack ska ni ha. Vi reser oss och så sjunger vi tillsammans modersmålets sång.